Då Solvalla, elitloppsvänner och eläktaren. Vi ska välkomna den första segraren upp på vårt podie. Ta emot vinnaren i lopp 1, Sorbet, Örjan Kihlström. En Örjan som känner vad då när han får kliva upp på elitloppspodiet igen? Ja, det är ju mycket jobb kvar i helgen, men det är jätteskönt att det börjar bra och att hösten kändes jättefin. Och ganska bra yttre förutsättningar. Ja, det är synd att klaga på det här. Bättre än så här kan det nog inte bli. Och vältränad var du också, Sorbet. Vad vill du säga om insatsen? Ja, hästen kändes väldigt fin, riktigt laddad innan och fin i loppet. Löste så fick ett bra lopp och han vann säkert. Vad tänkte du när det började nalkas för upplopp då? Han kändes ju väldigt fin, men jag visste inte riktigt hur bra den hästen framför mig var. Men ja, det kändes bra i alla fall. Hade du pejl över de sista 100 meterna? Ja, han kopplade ju grepp i ett ganska tidigt skede och som sagt vann säkert tycker jag. Vad tänker du kring Sorbet och ytterligare ett hit, en final sen i Sweden Cup? Ja, det tror jag inte ska vara något problem med ett hit till. Det tror jag inte. Stort grattis, lycka till i finalen. Tack, tack. Örjan Kihlström och Sorbet. Och vi fortsätter med representant från stallset, Johan Arning. Grattis. Tack så mycket. Vad är din uppfattning om Sorbets prestation här ute? Ja, han såg jättefin ut innan och jag trodde väl kanske att första heatet skulle bli svårt att vinna. Tufft läge. Ja, men exakt. Från sjunde spår. Men att han skulle vara ännu bättre i final. Jag hoppades att han skulle gå till final, för det är en jättefin häst som har varit bättre över längre distans. Jag hoppas att han kan vara lika fin i finalen. Har ni läge för att kunna få ett bra spår också? Ja, absolut. Vad tänker du kring det här Sweden Cup överhuvudtaget? Ja, men det är ju en häftig stämning och det är bara trivsamt att vara här. Det är jättekul. Lycka till nu i finalen. Tack, tack.